ett litet tips. Jag gjorde keyquestens igår och vet det, lämnade aldrig in dem, så jag har kvar dem idag. Så jag får fortfarande en ny möjlighet att välja en annan trinket eller något käckt som jag vill ha. Så för att lämna in dem direkt. Som ser, jag har ju två till där, så jag har ju fyra poäng. Och titta, den röd i vår den gången. Och Watch är röd igen. Tipset förut.